Då kör vi. Jag ska lösa ett antal ekvationssystem med hjälp av additionsmetoden. Och jag tänker göra det här då som ett sätt att visa hur additionsmetoden kan användas för att lösa vissa typer av linjära ekvationssystem på ett enklare sätt än när man använder substitutionsmetoden. Då ska vi se, jag har det här ekvationssystemet och jag ska använda additionsmetoden. Och hur fungerar den då? Jo, den går ut på att man ska addera vänstersidan på de här två ekvationerna och addera högersidorna på ekvationerna. Och när man adderar så vill man att antingen alla y försvinner eller alla x försvinner. Så en av variablerna ska försvinna. Och då får jag börja kanske med att multiplicera antingen den första ekvationen eller den andra eller båda två så att någon av variablerna kan försvinna. Och här ser jag att jag har plus 2x och här har jag minus 4x. Så om jag börjar med att multiplicera den här första raden med 2, då kommer jag att få 4x här. Och sen om jag adderar hela vänstersidan så kommer alla x att försvinna. Jag tänker visa. Så 2 gånger y, det är 2y. Plus 2 gånger 2, det blir 4x. Är lika med minus 20. Andra ekvationen har jag inte gjort någonting med, så den skriver jag bara upp så här. Och nu adderar jag ihop vänster och höger sidan. 2y plus 2y, det är 4y. Plus 4x minus 4x, de två tar ut varandra så då skriver jag ingenting här. Minus 20 plus 14, det är lika med minus 6. Så jag har alltså att 4y är lika med minus 6. Dividera med 4 på båda sidor så får jag att y är lika med minus 6 fjärdedelar lika med minus 1,5. Så då vet jag vad y-värdet är värt. Och då kan jag stoppa in det värdet då antingen i den första ekvationen eller i den andra ekvationen då. Så om vi gör det i den första ekvationen så har jag då minus 1,5, det var ju det som var y. Plus 2x minus 10. Vi har ett lika med här också. Lika med minus 10. Sådär. Och sen då så får jag addera 1,5 på båda sidor här. Så får jag 2x är lika med minus 10 plus 1,5. Det blir minus 8,5. Så delar jag med 2 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 4,25. Så att då har jag fått ut värdet på x. Så svar, lösningen på det här ekvationssystemet blir då x lika med minus 4,25. Och y är lika med minus 1,5. Och så sätter jag klammer där, sådär. Vi tar ett nytt ekvationssystem och här så ser jag att jag har inte någon enkel väg för att få så att jag kan ta ut antingen x:en eller y:na, utan i det här fallet så får jag multiplicera både den första ekvationen och den andra ekvationen med tal för att jag ska kunna ta ut dem. Och det jag tittar på här, det är den här trean på 3x och minus 2y. Och då ser jag det att om jag skulle multiplicera den här första raden med 2, då kommer det här att bli 6. Och om jag multiplicerar den här andra raden med 3, så kommer jag att få minus 6. Och då kan de ta ut varandra. Så det är det jag gör. Så jag multiplicerar den första raden med 2. Och den andra raden med 3. Och då får jag 2 gånger 3x. Det är 6x. 2 gånger 2y. Det är 4y. Och 2 gånger 2. Det är 4. 3 gånger minus 2. Det är minus 6x. 3 gånger minus 15. 3 gånger minus 5 är minus 15. Och 3 gånger minus 16. Det är 48 med ett minustecken. Sådär.
3 × 16 = 48. Ja. Så. Och det jag nu kan göra, det är att addera ihop vänstersidan och högersidan med varandra. Alltså där det är plus. 6x minus 6x, det är 0, de försvinner. 4y minus 15y, det blir minus 11y. 4 minus 48, det är lika med minus 44. Delar med minus 11 på båda sidor, så får jag att y är lika med 4. Så där. Det har kommit halvvägs. Sen använder jag att y är lika med 4 för att sätta in i antingen den första eller andra ekvationen. Jag väljer den första. Så då tar jag 3 gånger x-värdet som är okänt. Plus 2 gånger y-värdet. Och sätter det lika med 2 och y-värdet var 4. Nu ska vi inte slarva här. 2 gånger 4 är lika med 2 här. 3x plus 2 gånger 4, det är 8, lika med 2. Minus 8 på båda sidor, så får du att 3x är lika med minus 6. Dela med 3 på båda sidor, så får jag att x är lika med minus 2. Och då har jag fått lösningen till det här ekvationssystemet. X-värdet är lika med minus 2 och y-värdet är lika med 4. Sådär. Om jag då ska lösa det här ekvationssystemet. 7x minus 5y är lika med minus 8 och 5x minus 2y är lika med minus 1. Då får jag titta, hur ska jag göra det här då? Ja, jag riktar in mig på de här y-na. Om jag multiplicerar den första ekvationen med 2 så får jag 10. Och så sen om jag multiplicerar den andra ekvationen med minus 5 så får jag plus 10 här. Och då kommer y-na att ta ut varandra. Så jag tar och multiplicerar som jag sa här. Jag multiplicerar med 2 där. Och här multiplicerar jag med minus 5. Då får jag 2 gånger 7, det blir 14x. 2 gånger minus 5, det är minus 10y. Det är lika med 2 gånger minus 8 som är minus 16. Minus 5 gånger 5, det är minus 25x. Och minus 5 gånger minus 2, det är plus 10y. Och minus 5 gånger minus 1, det är plus 5. Så, och så sen så adderar vi ihop vänstersidan och högersidan. Så jag har 14 och så sen har jag minus 25. Det blir minus 11x. Sen har jag minus 10y plus 10y. De två tar ut varandra, så då skriver jag ingenting här. Sen skriver jag minus 16 plus 5. Det är minus 11. Sen så har jag alltså nu alltså att minus 11x är lika med minus 11. Så om jag delar med minus 11 på båda sidor så får jag att x är lika med 1. Och sen använder jag den informationen för att lösa ut vad y är. Och då väljer jag att använda mig av den första ekvationen. Det skulle gå minst lika bra att använda sig av den andra också. Men jag har alltså då 7 gånger x-värdet som är 1. Minus 5y är lika med minus 8. 7 gånger 1, det är 7. Minus 5y är lika med minus 8. Och sen då adderar jag 5y på båda sidor. Så. Sedan adderar jag 8 på båda sidor. Jag har ju minus 8 där. Så jag adderar 8 på båda sidor. 7 plus 8, det är 15. Dela med 5 på båda sidor. Så får jag att 3 är lika med y. Så svar. Ekvationssystemet har lösningen x är lika med 1 och y
är lika med 3. Så här kan man då göra när man löser ett ekvationssystem med hjälp av additionsmetoden.